Vad betyder detta för er? Det betyder att vi kan få välkomna alla våra ryttare som har svårt att komma ut och komma upp på hästen utan hjälp. Mm. Det blir enklare för dem. Vi har så många och vi vill att de ska ha det lika enkelt som vi andra har. Vi på Kone bedriver ju sedan en lång tid tillbaka ett aktivt arbete med att öka tillgängligheten i samhället. Hur vi kan få till ett smidigt personflöde, eller people flow som man säger. Mm. Och vi ser ju att det tyvärr är långt ifrån alla idrottsanläggningar runt om i Sverige idag som är tillgängliga. Och därför bedriver vi ett aktivt arbete tillsammans med Parasport Sverige för att öka tillgängligheten i samhället. Mm. Och det känns superroligt att idag ha varit här på Lunds civila ryttarförening och dela ut det här tillgänglighetsstipendiet. Mm. Ni har varit runt här lite och pratat med de som jobbar i verksamheten här. Ja. Vad har du fått för bild av Lunds civila ryttarförening? Att det är en otroligt vital klubb, stor parasportverksamhet med ett stort engagemang för de här frågorna. Och också, som gläder mig verkligen, att man inkluderar personer med funktionsnedsättning i den normala verksamheten. Där fokus ligger på ridning och den upplevelse som det ger. Mm. Den här inkluderingen som du säger här, hur viktig är den, hade du sagt, att man inkluderar den i den vanliga verksamheten? Det är väldigt viktigt. Det är det centrala för idrottsrörelsen att utöva idrott, och det gör vi tillsammans. Och det ska vara för glädje och för fysisk aktivitet. Och det tycker jag att den här föreningen ger alla liksom skedet av att klara av på ett väldigt bra sätt. Hur viktig är den här delen av verksamhet i er verksamhet, hade du sagt? Den är jätteviktig. Den bidrar så himla mycket till den öppenhet och öppenhet som finns här. Att man får komma hit vem man än är, hur man än är. Det betyder jättemycket. Mm. Rent praktiskt, ja. Hur kommer ni att använda pengarna? Vi kommer investera det i en ny lyft. När vi har en gammal och inte godkänd, så få upp en godkänd lyft. Det gör att vi kan hantera säkerhetsaspekten på ett annat sätt. Även, så att folk vågar komma hit och använda våra lyft. Och sen om vi får stå upp dörren där också, det betyder att folk kan öppna dörren själv. Mm. Det är det. Jag tänkte själv att jag inte behöver hjälp. Så det gör jag jättestort. Ja, men än en gång, grattis. Tack så hemskt.